Roll out the ball. Don't be bad. Ah, det är bra! Ah, tack för läget. Ah, tack för läget där. Klart då. Jag är inte klart att bestämma mig för om man skulle ta den ner där eller om man skulle ta den upp där. Så tänkte jag att nu måste jag bara lägga den upp ner. Det kanske inte trygg då. Det blir ju en kombination. Ja, jag tänkte att jag skulle bara lägga den. Ja, jag tänkte att jag skulle bara lägga den där. Ja, det gäller. Det är klart. Nu åkte ut till Högliva. Det är kämpa klart det här, men det ser ut att det är vänster.